Idag ska jag låta Minecraft välja mitt FC24-lag. Och, oh my god, jag har inte varit här på jättelänge. För er som inte visste, jag började som Minecraft-youtuber. Det var mina första videos. Jag heter Oskar och idag tänkte jag bjuda på ett avsnitt av Survival. Men så här kommer det gå till. Just nu har jag ett wheel framför mig. Det här wheelet innehåller utmaningar som jag måste klara inom en viss tid för att få välja denna footdraften. Från varje footdraftval så har man 5 stycken spel att välja mellan. Och om jag inte hinner till exempel hitta en iron ingot på 1 minut så får jag inte välja den 5:e spelaren. Tar det 2 minuter får jag inte välja 5:e eller 4:e spelaren. Tar det 3 minuter så får jag inte välja. Ni fattar. Men om denna footdraften inte blir en 8-5 i slutet av videon, då kommer det jobbiga Discord för mig. Så boys, vi sätter direkt igång och tar fram det första valet. Jag tänker vi tar 4-3-2-1 formationen. Den är ganska easy. Så vilka spelare har vi att välja mellan? Det måste vara någon bra ur kaptens. Åh, oh, wow, jag vill ha Garincha. Så om jag tar med 2 minuter på mig får jag inte ta Garincha. Okej. Så nu är det dags att ta reda på vilken första utmaningen blir för denna videon. Men boys, innan jag spinnar wheelet, glöm inte att like och prenumerera på kanalen. Kan vi försöka få 1269 likes på denna videon? Det hade verkligen uppskattats. Plus vi är jättenära 60 000 prenumeranter. Om du inte gör det, prenumerera. Det är helt gratis och det hjälper mig mer än vad ni tror, boys. Så nu kör vi första utmaningen. Snälla, bara var någon enkel. Snälla, mamma mia, snälla. Dö av höjd. Wow, som först ut, jag ska dö direkt. Okej, boys, så vi startar en ny värld. Jag tänker vi går in på hardcore bara för att det make a sense. FIFA X Minecraft video subscribe. Let's go. Och jag kan direkt se att hur ska jag kunna dö av höjd här? Det finns ingen hög höjd. Boys, vi sätter igång med utmaningen. Om 3, 2, 1. Okej, vi kör. Okej, så jag måste direkt, jag tar bara massa dirt. Om jag tar dirt så borde jag bara kunna stacka upp mig till Burj Khalifa och sen bara hoppa från tornet. Det känns som den rimligaste reaktionen efter Weekly. Nej, va? Oh my god, oh, vänta, det är till och med en grotta här. Det kan jag faktiskt använda till min hjälp faktiskt. Om vi hoppar upp bredvid grottan så har vi ännu högre upp från höjden. Så vi ska här, kanske typ 20 blocks borde ändå räcka. Och sen bara kör vi, kom igen. Detta borde räcka. Jag vet inte vad tiden är just nu, men jag borde... Ah, det finns lava precis bredvid. Vänta, vi får bara gå all in direkt, snälla dö. Tack. Och vad är tiden? Yes, jag hann inom 1 minut. Jag dog i Minecraft och det betyder att jag får ta Garincha. Han får i och för sig ingen kemi alls. Men han är 92 rated, vi tar honom. Så vi går vidare till striker-positionen. Kommer vi ha någon bra striker här och välja mellan? Nope, i så fall, vi skippar bara detta. Det är ingen som vill se mig göra en Minecraft-utmaning för det där liksom. Ingen vill ha Muffin. Center-forwarden. Varför är alla dåliga? Salai. Denna centerform. Ge mig val mellan typ ikoner nu. Kom igen nu. Mertens. Jep. Okej. Okay, det här räcker. Eusebio. Mamma mia. Och utmaningen för Eusebio blir inget annat än... Ge mig bara hitta en diamant. Ge mig det direkt nu. Skaffa en stack av någonting. Det betyder att jag måste få 64 stycken saker av vad som helst. Typ ungefär nu när jag gick in på hardcore värld. Det betyder att vi måste starta om världen, för jag kan inte bara... Okej, värld nummer 2 vi spelar på. Vi är ändå i träden. Jag tänker att om vi hinner göra typ en shovel och bara minar en massa dirt så hinner vi få 24 dirt. Men utmaning nummer 2 för Eusebio. Vi börjar om 3, 2, 1. Boom, okej, nu kör vi. Jag måste direkt bara ta detta trädet. Det känner jag som. Boom, okej. Åh, det tog lite längre tid än vad jag trodde faktiskt. Det finns en hund precis bredvid mig också. Låt mig göra crafting table, sådär, boom. Och sen så går vi så. Vet du vad, man hade faktiskt kunnat ta stone. Ska jag ta stone? Okej, vi tar stone. Vi gör så, och sen så går vi ner. Det är ganska långt ner dock. Och det går 33 sekunder, okej. Jag kunde inte tagit en trash shovel. Men det går snabbare med stone. Det där är inte vanlig sten. Oh my god, varför är det så laggy typ? Okej, vi får göra så. Och sen får jag gå in här. Boom. Okej. Det har nu gått 50 sekunder. Okej, Eusebio. Vi har ungefär 3 minuter på oss. Boom, sådär. Jag tog lite för mycket sten nu känns som. Boom, så. Och nu måste vi bara... Man måste börja reja ner hela denna skogen. Tänd eld på alla träd ni ser, boys. Ner med skogen. Jag måste ha 24 dirt. Det måste vi hinna. Det har gått 1 minut nu. Vi måste hinna detta. Där. Boom, boom, boom. Och tiden är över. 1:36. Vad är det här för enkelt? Vi tar ju Eusebio direkt. Boom, in med Eusebio. Och jag tror vi går vidare till mittfältet direkt. Alltså det där är easy. Det där är 2 stycken enkla utmaningar direkt. Okej, vi får
en till ikon. Vad är detta för draft, boys? Ge mig bara någonting svårt. Jag är 2-2 hittills. Alltså, det syns verkligen att jag är Minecraft-veteran. Kanske inte... Iron är bra. Iron, jag hade inte velat döda en lama. Inte för att jag är en djurälskare, utan för att de är jättesvåra att hitta. Jag hatar lamor faktiskt. Och jag menar, en iron borde inte vara jättesvårt att hitta. Vi kör 3-2-1, boom. En iron bara. Så jag tror att vi hade mamma mia. Vi hade coal här borta. Vi kan ta ett till trä bara för att jag känner mig generös idag, boys. Så vi har coal precis bredvid. Där finns det iron. Där finns det. Jag vet, behöver jag coal? Ja, det behöver jag. Okej, för om jag inte smält ironet så räknas det inte. Så vi får gå ner här, boys. Och sen så gör vi gör en liten... Okej, nej. Jag vet inte vad jag håller på med. Vad håller jag på med, boys? 30 sekunder har gått. Vi behöver en till sten. Oh my god! Hur lever jag just nu? Okej, vi går över här. Jag vet inte, kan man se om det finns diamonds? Det kanske finns diamonds där nere. Men jag tror att jag vill ha ironet här borta. Kan jag göra ett parkourhopp här? Och sen så går vi in här lite längre in, boys. Sen sätter vi crafting tablet under. Vi behöver först mycket mer sten. Det har gått en minut, så vi kan inte välja depal längre. Inte för att det oroar mig jättemycket. Jag är inte jätteledsen över det. Och sen så lägger vi in allting i en furnace. Boom. Varför laggar det så mycket? Jag är egentligen så här dålig. Så, och sen så går vi och gör lite sticks. Och så boom, en stone. Vi tar denna, lägger in den. Och nu borde vara det. Om 10 sekunder, snälla, jag måste hinna innan detta, kom igen nu. 1 2 3, okej, där, boom. 1:30, de här har varit easy hittills. 1:36, det betyder att vi kan välja mellan Bernardo Silva, Luis Alberto Gerard och Bonmati, som jag tror vann Ballon d'Or faktiskt, men hon länkar inte jättemycket. Gerard är niceare för länk sen. Vi tar Gerard. Ey, han kanske är lite lag rated, men ey, kemi är uppe i detta spelet. Får vi exakt samma... Hur är detta? Tre av dessa spelarna är samma. Jag ska inte ljuga för dig, jag bryr mig inte jättemycket om detta valet, men vi måste ändå hålla oss till strukturen av videon. Så vad är nästa utmaning? Gå till Nether, är du seriös? Är du seriös? Döda en lama, vi får den direkt efter. Hur ska jag hitta en lama? Det finns inget annat vi kan göra än att bara sätta igång. En lama, alltså, wow. Det... Kan jag inte göra det lite svårare, Oskar, eller vad händer? Vänta, om jag kan försöka se typ vad det finns. Jag tror att de finns i någon snow biome, lamas. Kanske ditåt, jag vet, det finns inte jättemycket annat. Alltså, egentligen, jag kommer inte hitta en lama. Vi kan lika bra bara gå typ döda kor istället. Wow, vad fick jag kött ifrån? Jag vet inte, men jag har inte dödat några kor i alla fall. Det är bara sand överallt, boys. Vad är det där bort? Hej! Jag hittade delfiner! Hur är det inte? Det måste ändå vara lite lätt. Det måste vara svårare än att hitta lamas, ärligt talat. Jag kan åtminstone förstöra lite ekosystem på vägen. Det är bra. Jag menar, det är ändå ganska mycket berg och sådär. Ej, om det finns en lama någonstans borde det finnas vid typ stenberg. Om det finns snö här framme så är det en möjlighet. Bro, vi är typ 3 minuter in i utmaningen. Jag kommer hike i... Det var lite mindre sten än vad jag trodde, ärligt talat. Och nu kommer mobsen fram också, det är natt! Hjälp! Det här kommer bara inte gå alls. Jag har i alla fall 1 minut på mig. Jag kan lika bra typ försöka få iron nu. Eller någonting. Jag kan försöka få items nu i den här sista minuten. För det kommer hjälpa oss till nästa utmaning, känns det som. Lamorna kan gå och spotta på någon annan. Jag vill inte vara med längre. Jag är inte ens med i leken längre. Boom, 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 boom. Där för min OCD. Vi får lite steak. Och nu så har det gått 5 minuter. Så det betyder att min känner... Ey, vi måste ta Bernardo Silva. Men han är actually den högst ratade. Och han länkar till Josef. Jag är inte ens missnöjd över det. Att tvingas ta en Bernardo Silva. Det kunde varit sämre. Och där, vi kommer inte stanna för det där heller. Vänsterbacken är inte jättebra heller. Vi kan ta Gureiro och bara, spelar ingen roll. Högerbacken, det finns många bra högerbackar. Japp. Yep. Ja, vi får den läskiga minen också. That's enough for me. Och dags att välja nästa utmaning. Jag tror att detta är utmaning nummer 5 eller 4. Hitta en emerald. Nej, det här är svårt. Det här är faktiskt väldigt svårt. Hey yo boys, om ni vill ha billiga coins till att öppna packs eller att uppgradera ert lag, då kan ni gå in på MMOEXP, min nya sponsor. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd rabattkoden SQUAR för 5% billigare. 5 minuter börjar nu, boys. Okej, vi kör igång. Jag vill försöka ta mig dit bort typ. Kan jag simma dit?
Kolla dykningen, sheesh. Bro, det har gått typ en minut nu. Åh, wow, jag har inte ens kommit till landen. Vi har, vi har actually typ 2 minuter på oss. Vi måste få en emerald, boys. Och här är de bergen. Det hade actually varit ganska lätt att... What the? Vad är det för träd där framme? Ganska fint ändå, japanska träd. Med lava, det är lava överallt. Men se, hur är det, finns det ingen village i så här öppen mark? Det är ganska fint, det är till och med meteor av skum här. Ja, jag får hoppa. Det känns inte bra för squatsen alltså. Okej, upp här. Vi måste dodge lite, var ska jag ta vägen? Ronaldinho på dig. Det finns ett till creeper jeeper. Hopp, okej. Två minuter prick. Så om jag hinner det inom en minut. Här uppe hade actual lamorna funnits. Men jag har bara 5 minuter på mig. Men vi måste ta oss på något sätt. Varför finns det? Hur? Det är jättelätt att hitta villagers egentligen. Varför finns det villagers? Det är mer lava. Herregud. Vad är detta för fint berg också? Det är fint överallt här ju. Kolla marken där. De här zombiesarna efter mig. Jag kan inte ens hoppa ner på något sätt. Jag får... bygga mig över så boom, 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 boom. Jag ska försöka speedbridgea. Ja, det var inte... men kom då. Fetto, kom igen nu. Hej. Ser man på. Det finns iron. Låt mig ta lite. Jag menar, jag har ändå en minut på mig. Så det här är... Nej, sådär alltså. Wow! Vad var jag någonstans? Vad är det här? En get? Det är en get! Bär på dig med, man. Men vad är det för... Wow, hallå? Jo, vad gör jag? Nej, jag är fast nu. Hallå? Nej! Jag fryser ihjäl! Vad är det för is detta? Oh my god! Inte igen! Vad är det för is, mannen? Det här fanns inte när jag var... Wow, nej men... Bro, vad är det som händer? Det här fanns inte när jag spelade Minecraft. Men det är sagt, tiden är precis ute nu. Ja, jag lämnar alla mina saker där borta. Idiot. Oscar. Ingen kommer ju tro att du är Minecraft-veteran nu. Okej, nästa utmaning. Vi får väl ta Soler då. Som att jag vill ha dig, Soler. Ingen vill ha dig. Jag vet inte vem tror att du är. Ska vi välja för detta? Jag hade velat ta Kim Pembe. Men det är lite orättigt. Okej, vi väljer för den. En emerald, lite svår utmaning där, Oscar. Jag måste ge lite feedback där. Men utmaning typ nummer 7, nummer 6, TNT hitta village. Det var literally precis det jag försökte göra. Om ni inte bygger hus, bygg hus! Yes, bygg ett hus! Det är ganska easy. Det måste vara ett relativt fint hus, så att ni vet. Jag tror att pappa score har detta inom 2 minuter. Det är easy. By the way, boys, jag var actually en building pro när jag var liten, typ, basically. Vi går in till Minecraft igen. Och det är dag nu också. Splendid, absolutely splendid. Så vi tar lite sten för att göra huset lite finare bara. Boom, sådär någonting. Och sen så måste vi ta oss... Oh my god! På min tid så fanns det ingen sån här snö, det ska jag säga er, boys. Jag har actually slösat bort typ 1 minut nu. Hey, vi kan använda detta. Det här... Jo! Rosa! Yo! Rosa wood! Säg aldrig liksom till mig. Det är det jag säger. Fast vi måste dock hikey ha lite sand så vi kan få glas. Det finns det till och med en donke! Hur finns det en donke? Get out of me swamp, donke! Här finns det sand, Jag ska ta denna sanden och sen ska jag smälta den och få lite glas. Flytta på det, gris. Och sen, jag menar, husbygget är ganska easy i sig efter detta. Vi kör lite sånt, lite sånt. Boom, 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 boom. Vi behöver lite mer sten. 2 minuter hittills, det är easy. Vi har typ en hel minut på oss att försöka få denna Kim Pembe. Nu så gör vi lite såna. Vi tar en till, boom, så blir det lite perfekt. Och sen så gör vi en liten dörr. Så, och sen detta, jag vet inte vad det blir för färg. Rosa färg ser ändå ganska nice ut. Vi sätter den så, och sen denna här, där, och sen boom, boom. Okej, nu har vi actually bara 30 sekunder på oss. Vänta. Oj. Jag har inte tillräckligt mycket sten. Sten. Den tredje stenen någonsin. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Jag klarade det. Jag kan inte klicka snabbare. Där, ett fint hus. Boom. Sheesh, kolla på detta hus.
Sheesh, kolla på detta huset. Här finns det en säng, jättefin säng. Här är en tv också, boys. Väldigt fin. Där uppe är en tavla också som ni ser. In med dig, King Pembe. Du är min. Du kommer aldrig härifrån. Du är fast nu. Oh my, back to back, skojar du? Ge mig typ att jag måste komma till Nether. Nether är ganska nice ändå. Och försöka ta sig till. Och bevisa att jag kan... Okej, men vem scriptar dessa videosarna då? Ärligt talat, det ser ganska scriptat ut. Okej, vi kör. Utmaning numero quattro eller någonting. Nu måste jag ta mig till Nether. Vi har till och mycket med iron, så vi måste bara hitta lava. Åh, vad kul att det är på dagen också, så jag inte ser var det, lavan är någonstans. Vi går tillbaka, jag testar att gå tillbaka bara. Att gå tillbaka är alltid najsigast. Jag vet inte om det var här vi kom. Jag tror inte det var här vi kom ifrån egentligen. Var fick jag det grisköttet ifrån? Ja, ja, okej, jag tar det. Det måste finnas lava någonstans här. Men dör då, ditt... Där finns det lava, okej. Jag måste bara få lite vatten först. Varför är vattnet så långt bort där då? Okej, just nu, det har gått 1:30. Vi har i alla fall, vi har typ dubbla tiden. Okej, det här är is. Kom igen nu. Var inte sådana nu, boys. Ni tror väl på mig ändå. Ni tror väl på mig. Boom. Är du seriös? Det finns ingen... Det är en vattenstream. Oh my god, jag måste ta mig hela vägen upp. Jag tror att det var en pöl. Men så är det en vatten. Vi tar vattenstreamen här uppe. Ge mig den snyggt så. Sen tar vi oss hela vägen till lava. Jag ser det där borta. Kom till mig, daddy. Eller jag kommer till dig, menar jag. Men vill jag göra ett... Jag vill inte göra ett... Där finns en emerald. Åh, din sh... Tack så mycket, Notch Minecraft Persson. Boom. Ja, vi har en hel minut på oss. Så nu, vi måste göra det till där. Och sen ska vi sätta en där. Och sen så tar vi en där. Boom, så. Jag har sett väldigt mycket på Dreams. Så det är därför jag kan... Detta, jag tror att det är så... Yes, okej, bra. Hej, jag har ett crafting table i alla fall. Och jag menar, screener är inte det sämsta. Vi kan faktiskt lösa en... Han länkar ändå ganska bra till försvaret, så det... Oh. Nästa val är redo. Jag måste bara, ey, om ni ger mig något jättesvårt nu, till exempel att ta sig till Nether, så är det lite omoraliskt, tycker jag, EA. Bara så att ni vet, gör en farm. Cobblestone farm. Det kunde varit sämre. Det kunde varit mycket, mycket sämre. Och så om ni inte vet hur en cobblestone... så är det natt. Varför är det alltid natt när jag inte behöver att det är natt? Boom, nu kör vi, boys. Och om ni inte visste, jag har sett en cobblestone farm i verkligheten. När jag var i Island så hade de en lavashow där de hällde lava. Och sen så la de en isbit i mitten. Och det är lite, det är exakt som att bygga en cobblestone farm. Boom, ner där. Jag säger inshallah och pray to God att det finns lava här nere egentligen. För annars så är vi körda. Hur mycket iron finns där? Du, snälla, var typ 3 iron, för det är det vi behöver. En till, ge mig en till. Åh, ditt lilla missfos. Varför gjorde jag ett crafting table precis bredvid en annan? Nej, det här är actually performance anxiety. Jag är inte ens så dålig egentligen. Ska vi säga inshallah på och hoppas att det finns lava här nere. Boom, lava. Yes, yes, daddy, give it to me. Ja, oh, hej creeper, hej. Dö, vet du vad? Terror. Boom, ge mig en där, nice. Och sen så bara, ska vi gräva oss ner, Vi kör lite risky business. Och sen boom, och sen så minar vi så. Jag vet inte ens vad jag håller på med. Jag ser det inte själv, boys, så om ni inte ser. Okej, det har gått 2 minuter nu, boys. Boom, okej, vi har typ 30 sekunder kvar på oss och försöka få Di Maria, så vi behöver en bucket. Och sen så behöver vi vi behöver inte riktigt denna. Vi går upp nu, och sen så, det finns ett till coal precis här. Men vänta, jag vill ha ljuset. Så, och sen behöver vi ta vattenkällan som är såklart jättelångt upp. Tack så mycket, EJ. Hur kan den vara längre upp ens? Hallå? Hur kan den vara längst upp? Och sen så tar vi oss hit bort. Och sen så behöver vi bara... Okej, vi kör så här. Där, boom, boom. Vattnet ska vara här borta. Och sen behöver jag lavan. Men ge den till mig då. Kom igen. Boom, så. Ge mig lavan. Nice. Och sen ska vattnet gå ner här. Boom, så. Där, cobblestone farm, klart. Så vi får välja mellan Rafael Leao och Klaus. Och jag får inte ta Di Maria, så jag måste såklart ta Leao. Han kan ändå spela striker. Vet du vad, det kunde faktiskt varit lite sämre. Fan, kemin, aj. Perfekt kemi, just nu är det 1:85. Så om vi fortsätter med detta just nu, om vi keep it up. Så, jag behöver denna Smith. Jag behöver dig, Smith. Jag måste klara utmaningen inom en minut nu. Nej, du må icke ge mig en svår nu. Ge mig en enkel. Skaffa en armor.
Det är doable. Det är doable. Okej, boys. En minut börjar om 3, 2, 1. Nu. Okej, jag har en minut på mig. En minut på mig att få armor. Om jag playar detta perfekt så är det typ bra, okej? Okay? Jag behöver en till iron här uppe. Nice. Inom en minut kommer jag nu. Jallas mamma. Vad är jag någonstans? Det spelar ingen... det finns en till. Varför gör jag alltid det? Nej. Vi behöver komma åt... Vi behöver komma åt den. Kom igen nu då. Det finns coal redan där. Okej. Okay. 33 sekunder. Jalla då! Det börjar bli tight nu. Vi behöver 4 armor. Vi behöver 4 irons för boots. Okej? Okay? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jag räknade. Alla dagar i veckan, Smith in med det. Jag bryr mig om någon kommenterar. Skål, det var faktiskt inte, det var inte rimligt att du fick det inom den tiden. Kolla, denna draften börjar actually poppa av lite då. Det poppar av lite ändå och pända in med dig. Sista reserven. Ge mig val mellan Messi och Cristiano. The GOAT. Okej. Okay. Så egentligen, jag kan antingen välja mellan att klara inom 4 minuter och 1 minut. Så vad är den utmaningen då? Jag vet inte om man får samma igen. Det kan man kanske inte få. Hitta en village. Du vågar inte. Det där är så fegt gjort av dig. Okej, okay, boys. Utmaning typ nummer 68. Att hitta en village. Det kunde inte varit lite svårare. Japp, det här kommer inte gå. Well, åtminstone, hey, jag behöver bara springa, ärligt talat. Jag bryr mig inte om jag dör där. Jag behöver bara springa. Vilket håll tog jag mig åt förra gången? Jag tror vi måste gå hitåt på något sätt. Hitåt. Jag tror vi sprang åt andra hållet förut. Så det har gått 40 sekunder nu. Och vi måste bara springa. Vi måste bara ge oss... Så det är typ räknas. Det där ser jätteskriptat ut. Jag vet inte hur jag precis gjorde det där. Det där är Så jag får välja vilken jag vill. Mallard kan vara striker, men det kan också Jarsinho vara. Kan Smith vara center forward? Japp, yep, okej, okay, då tar vi ut... Japp, in med Jarsinho. Vi tar in han här. Och sen så bara switchar vi på dem. Ger det mycket sämre kemi? Nej, det funkar. Kolla, det är actually 87 rating just nu. Mamma mia. Varför kan inte Garincha vara typ center for... Ärligt talat, jag tycker inte att det är så fel att räkna det. Jag vet inte hur det var en village precis bredvid vår spawn point. Men vi tar det, mannen, Men det finns typ Di Maria, Nkunku, Jota och Mertens. Vi kan spinna för detta. Ge mig någon... Gör ett glasblock. Det har jag redan klarat. Jag menar, I guess om de insisterar, gör ett glasblock. Det är typ det mest easy någonsin. Okej, okay, vi kör det. 3, 2, 1. Boom, inom en minut. Easy peasy, lemon squeeze. Minecraft veteran, jag kommer ta Di Maria i stan. Just nu är det 87 rating, 33 kemi. Vi behöver bara bättre mittfältare så poppar det ändå av ganska mycket. Sista mittfältsvalet, vi har Kondogbia och Bernardo Silva. Om vi byter om utom... mittbackar, kanske om vi får någon bättre typ icon mittback. Nej, det kan inte vara sista utmaningen actually. Det kan faktiskt inte vara sista utmaningen. Ge mig bra målvaktsval då. Och sista för målvakten här måste vara bra. Vet du vad, vi kör för det ändå. Jag vill ju ha en sista utmaning. Det här var riktigt roligt att göra. Jag hoppas jag kan göra detta igen, boys. Typ en part 2 eller kanske något annat spel till och med. Men låt följarna välja. Det är risky business. Så jag la upp denna storyn. Och efter typ 5 minuter så är det bara spammat med att försöka få en diamond. Så det känns som att det är ändå ett ganska bra sista... Test på min erfarenhet av Minecraft. Det är inte som att jag bryr mig jättemycket om jag inte lyckas få en David Reina ändå, men... Vänta, låt mig bara gå och lägga mig innan... Det är någon som sover i min säng, hallå? Jag vill bara sova innan jag försöker få denna diamond. För det känns som att det är lite svårt att göra på natten, speciellt med ingenting. Okej, boys, speedrun för diamond. Hur snabbt kan jag göra detta? Det finns en golem här redan. Japp, jag måste döda honom. Boom, vi måste ge aggro. Så springer vi, boys, vi springer allt vi kan. Boom, vi behöver 3 stycken iron. Sådär någonting, det här kan inte nå mig.
Hur känns det att ha en genetisk nedsättning? Det kan jag kan inte säga. Han är gjord av iron, det är det jag menar. Han är stor och ful och äcklig. Boom, vi har nu en iron peak. Så om vi skulle hitta iron in the wild så kan vi bara ta det ganska enkelt så där någonting. Vet du vad? Ge mig lite lyktor. Jag behöver lite ljus. Och Gud sa låt det vara ljus eller något sånt. Jag vet inte, jag kan inte. Jag har inte läst den boken. Och jag vet att det fanns en ravin här borta. Bara, låt mig försöka göra detta. Låt mig bara försöka se hur snabbt det går för mig och hitta lite diamond. Hur har jag en gul blomma? Oh ja, eller denna funkar. Bungee jumpy, nice. Och sen nu så måste vi bara hitta. Där. Literally. Jag kommer actually hinna göra detta inom 5 minuter. Bara låt mig speedrunna detta. Ta mig förbi alla monster. Det finns säkert monster här, jag ser ingenting dock. Men boom, shakalaka. Det här är varför Square är the goat. Och det här är varför ni ska prenumerera på kanalen. Oh my god, du skrämde livet ur mig, Per. Herregud, vad busig du var. Jo, hur många diamonds fick... Jo, det här händer aldrig på mina game sessions. Ej, det där är ändå galet. Ej, shit. Det här skinnet, by the way. Det här byggde jag när jag var jätteliten. Och jag måste ändå säga, det poppar av ändå. Men det är sagt, vi tar och sätter in Reyna. Är han... Ingen av dessa är bättre. Vi kör bara så här. Vi lyckas få en draft över 1,85. Det är faktiskt långt över. 1,86. Nästan 1,87. Det här blir draften. Nu ska vi se om jag kan vinna en match med denna draften. Let's go! Det känns lite märkligt att hoppa till FIFA direkt efter man spelat Minecraft. Men ej, jag borde kunna koka med detta lag. Han har sån. Låt mig koka med laget. Jarsinho, han har fortfarande afron också. Sheesh. Ja. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. Jarsinho, kolla. Han bara fint. Han står och dansar lite med sin afro, disco-afro. Och sen så är det 1-0 plötsligt. Nej. Men hur kom... Gerard! Hur kan du halka där, man? Jag firar inte ens på dig. Vad håller du på? Det var snyggt inlägg av honom, to be fair. Snyggt, Bernardo. Jag tror inte jag kommer byta ut honom faktiskt. Nej, Bernardo, stanna på plan. Bra. Men, jag passade ju iväg den. Vad är det för spelet, ärligt talat? Ska han få mål från... Tack. Tack. Ja, men det är kul. Emil Smith Rowe, let's go! 3-1, det rimmade. Åh, Eusebio, det där är dock vackert mål. Jag måste, ey, det där kan jag faktiskt fira på. Ey, jag har inte firat på någon hittills, men Eusebio, gör det för dem. Ja, men jag ska inte säga att du blir ägd, men liksom... Min bror, svälj stoltheten, lämna! Hey, vi kan ge honom ett sista mål i sista minuten, bara för att jag är en välgörenhetskille. Det är sån jag är liksom. Men boys, vilken video! Har ni tyckt om den här videon? Tumma jättegärna upp det! Kan vi få 1269 likes på den här videon igen? Kommentera vilken video ni skulle vilja se nästa gång och typ vilket spel. Kanske Rocket League, jag vet inte. Det är inte jag som bestämmer. Jag har varit Squar, tack för att du har kollat. Ha det så jättebra, Europa, och hejdå!